Hej och hjärtligt välkomna till en helt ny video. I den här videon ska vi testa en energidryck. Jag älskar energidryck och jag älskar att testa olika energidrycker. Och jag älskar att göra videos där jag testar olika energidrycker. Och jag hoppas att ni tycker det är kul att kolla på också. Det kommer komma mycket annat också. Men jag känner att jag måste verkligen testa den här på video då. För att jag har längtat efter den här ganska länge. Jag såg den här för ungefär typ 2 veckor sedan när den släpptes. Jag tror att den släpptes 2 veckor sedan. Kan vara 3 veckor sedan. Men jag har inte fått tag på den förrän igår. Och jag blev så jävla glad när jag såg den. Det var helt random. Jag var inte ens ute efter liksom just den energidrycken. Men den stod där i kylen. Så jag passade på och liksom nypa en. Och som ni har läst titeln så är det en Power King Strawberry vi ska testa. Alltså Power King med smak av jordgubb. Och jag är inte världens största fan av Power King. Power King är ju en väldigt, väldigt populär energidryck. Och idag är det riktigt lökigt. Jag är ju tvungen att stänga mitt fönster. För att annars kommer det låta väldigt mycket. Så jag måste ju som sagt ha det stängt. Och det blir kokat in direkt. Och ja, jag lökar sönder alltså. Och så här ser den då ut. Den här burken påminner väldigt mycket om Power King vattenmelon, tror jag de ser ungefär likadana ut. Det är väldigt populärt att göra liksom olika drycker nu med smak av jordgubb och hallon och allt vad det nu är, så olika bär liksom. Och det är skitkul för det smakar väldigt gott och jag tror att det här kan bli jävligt nice. För Power King i sig är ju en god energidryck liksom, det är den klassiska kioskdrycken så att säga. Vi testar i alla fall, den är väl kyld och trevlig. Här luktar det jordgubb direkt. Jag testade nya Coca-Cola Light jordgubb igår tror jag. Den doftar nästan likadant som den här. Det här luktar nästan lite som en grogg. Nu låter det väldigt mycket där ute. Men vi häller upp det i glas. Och det är så många som påpekar det att jag häller upp energidryck i glas. Och så är det många som skriver det. Jag dricker aldrig energidryck i glas. Varför gör han det? Det är för att jag vill visa er färgen. Och för att jag vill se färgen liksom. Och så. Det var en jävligt trevlig färg i alla fall, det är ju skitbra. Och den doftar ju jordgubb, men den kanske doftar de här klassiska färska jordgubbarna man köper liksom sådär direkt. Men den doftar en fabriksjordgubb. Oj, lite sur, bra kolsyra och fy fan vad god. Det här smakar ju verkligen inte energidryck. Eller jo, det gör det väl lite, den har lite den här energidryckstonen längst bak där, men fy fan. Den är väldigt söt också, det känner man direkt. Man känner att den inte är sockerfri. Den är väldigt söt, lite syrlig, lite sur. Schysst kolsyra som jag sa. Alltså den var fucking hell, den här var god alltså. Ta lite till här. Jag har ju ändå varit på gymmet tidigare idag liksom. Och jag har gått fram och tillbaka till gymmet. Det är ungefär 5 km att gå dit fram och tillbaka. Och sen var jag på gymmet och gjorde lite saker liksom. Så man har ju bränt några kalorier. Så då kan man unna sig en liten Power King. Som sagt, väldigt fin färg, skitgod smak, jävligt trevlig. Det här var en riktigt bra energidryck. Jag trodde faktiskt inte det. Power King skulle kunna skapa en jätte god energidryck liksom. Fy fan. Den här var helt klart bättre än Red Bull och vattenmelon. Alltså den här var riktigt jävla god. Åh satan. Det är mycket bra energidrycker och drycker överlag som släpps i år liksom som har varit väldigt bra. Jag menar Red Bull var skitbra. Nocco Limon del Sol var också skitbra, en favorit liksom. Power King jordgubbe. Skitbra. Jag kommer ge den här en 8 av 10 för att den här var riktigt god. Den smakar ju inte som en riktig jordgubb som sagt. Den smakar ju väldigt liksom kemikal liksom, men den var skitgod. En riktigt jävla schysst energidryck. Den här kommer jag dyka upp med glädje nu efter jag har filmat klart det här. Som sagt, 8 av 10, skitbra. Jag trodde verkligen inte jag skulle ge en så höga betyg. Jag var lite skeptisk, men alltså den här var väldigt fin. Den här är en grogg, eller den här är lite sprit. Jag tror det kan bli alltså, riktigt jävla farligt. Har ni inte testat den, åk iväg och köp den direkt liksom, om ni hittar den så att säga. Och drick den, den var skitgod. Den här var fan gott alltså. Nu vet jag exakt vad den smakar. Den smakar jordgubb som sagt. Men den påminner om de här som man kan köpa när man köper plockgodis. Alltså lösgodis. De här små jordgubbarna som är lite sockeriga och sådär. Precis så smakar den. Den smakar som jordgubbsgodis. Skitgott. Det var mitt lilla test av Power King Strawberry. Årets nyhet. Och en av de bästa energidrycken jag har testat det här året. Jag hoppas att ni gillar den här videon. Gör ni det, tryck på tummen upp. Släng iväg en kommentar. Prenumerera om ni inte redan gör det. Så syns vi i nästa video. Och glöm inte att trycka på den där klockan. Så att den blir liksom, ja, grå eller vad fan den nu blir. Så att ni inte liksom missar mina videos i framtiden. Jag älskar er alla. Ta hand om er där ute. Tjena, hej.